Mario, har du äpple till min paj? Det här kommer bli den bästa paj jag någonsin gjort. Men du, gör ingen paj på det här äpplet. Om en flicka äter upp det här äpplet så kommer hon att tycka att jag är den snyggaste killen på jorden. Du skojar. Vad är det äpplet då? En miljon spänn? Mycket lustigt. Sigena kvinnan som sålde det här sa att det var magiskt. Mario, Mario, min underbara broder. Vet du att du föds i spånhuvud varje minut och under nästa 60 sekund är du den utvalda? Upp och nu, om Madonna, mina drömmars flicka, äter det här äpplet så kommer hon tycka att jag är den snyggaste mannen på jorden. Men det funkar aldrig för en kärlekskrank dåre som jag. Du, Mario, vem vet? Vad vet du? Kom in! Madonna! Hur vet du inte att du ska ringa på dörren? Vad gör du här? Jag var ute och körde i Brooklyn, men bilen bara la av. Ska jag låna telefon? Ja, visst. Nej, men titta, ett äpple framför en bild av mig. Tack. Du är den snyggaste man jag någonsin sett. Låt mig stanna hos dig för evigt. I så fall, låt oss beställa pizza. Du tycker väl att det är skoj att vara en berömd sångerska? Inte lika mycket som jag tycker om att vara med dig. Mario, min prins. Jag måste ringa till min agent och säga att jag vill leva resten av livet med dig. Oh boy, vänta tills Luigi får höra det här. Hörru Luigi, kom ut hit. Va? Ja, fantastiska nyheter. Du skojar. Är det där med Donna? Just det, du tittar på det framtida. Fru Mario, jag och Madonna är förlovade. Oroa dig inte, inställ turnén. Jag... Min söta, vad är frågan om? Bort från mig! Mario, ring snuten. Oj, äpplet måste ha varit skämt. Oj, snälla du, snälla lugna ner dig. Jag är ledsen för allt jag ställt till mig. Jag ber om ursäkt, snälla. Okej, ser väl schysst ut antar jag. Mari, skippa snuten. Fixa presskonferens. Jag ska gifta mig med världens stiligaste man. Du stannar här, min söta, medan jag packar för smekmånaden. Jag ska räkna varje sekund. Luigi! Åh, jag räknar minuterna du borta, sötos. Jag vill att du gör mig en tjänst och håller min fest med sällskap medan jag packar för smekmånaden. Självklart! Förresten, vad ska ni? Diagarafallet! Åh, det kommer hon gilla. Arjo! Glöm inte att packa tunnan. Mario, du är säker på att du packar för en smekmånad med Madonna? Varför frågar du inte henne? Okej. Ursäkta mig, fröken. Ska du verkligen gifta dig med min bror Mario? Ha! Skulle inte ta när man sover den sista på jorden. Åh. Luigi. Lugn. Lugn nu. Mario. Ja, jag har något att säga. Jag ska idag lägga av showbusiness och gifta mig med den stiligaste mannen på jorden. Nej, jag tror inte alls det är någon bra idé. Hej Mario. Får jag presentera min festmö med Donna? Den här gången tror jag att du har rätt. Super Mario!